Ja, hallå, Ingvar Karlsson. Ja, hallå, det här är Ingmar Johansson. Ja, tjena, tjena. Nu, jag läste i tidningen att du skulle till Amerika. Ja, det stämmer. Och göra PR för Sverige. Ja, och ja, det ska jag försöka åtminstone. Ja, och ha med dig Björn Borg. Ja. Ja, jag har inget mot Björn Borg, men jag tror inte det är någon svensk som har gjort så mycket PR för Sverige i Amerika som jag. Så jag tyckte, jag ska ändå dit, jag kanske kan hjälpa till med något. Ja, det är lite sent nu därför att vi måste ett sånt tillfälle anmäla en delegation. Jaha. Och det är alltså en grupp på 15 personer som är utsedd i ett formellt beslut. Jaha. Och det kan man inte komma till amerikanerna och ändra på nu. Jag tror inte att de får höra att det är jag och att de säger att de blir jätteglada för det och tycker att det är bra. Här kan man göra undantag då. Ja, vet, Björn Borg, det var ju att han är ju anställd på Sveriges turistråd. Jaha. Och han ska alltså representera Sveriges turistråd och det är i den egenskapen. Ja, det vet jag känner ju både Ronald och Nancy, vet du. Ja. Jag var på en fest där i San Diego en gång och jag ligger jättebra till hos Nancy. Alltså. Ja, det är nästan halva inne, vet du. Ja. Men du... Var finns du nu någonstans? Ja, det är det jag tänkte fråga. Skulle du be någon av dina gubbar spåra det här samtalet? För jag vet nämligen inte vad jag är. Vet du inte vad du är? Nej. Ja, det är lite svårare. Jag tror det går inte med nya sortens växel att spåra. Det går inte. Nej, jag tror jag är åt Bosse Bonnevik. Hej du. Hej. Det trodde jag inte skulle gå faktiskt. Jo, det åkte jag dit på.